Vad gör du? Äter semla. Är det gott då? Ja. Har det gott med marsipan? Ja. Men vet du, den här semlan ville nästan inte stanna i min hand. Vad ville den då? Den ville vara här. Jaha. Därför den försökte hoppa ut där, men den hamnar här. Får se då. Du har något på kinden. Har jag något nu? Nej, nu är det borta. Kommer du orka ta upp allting då? Jag tror det. Ja, okej. Ska du säga hej då? Hej då mamma.